Halldam opp på en annen plass over kula. Halldam er her inne for åpninger. Har den fighten helt inn. Thank you.
Bergen og godeste Antonsen som ligger der vel. Så det Vian som går i alternativspor og gjør seg ferdig med det. Håpløs er det
er løs på Masta opp I kul der. Ja, akkurat. Kan du redde det blir en tur litt lenger inn, og så det Joakim... Yeah.
Hansa. Junior.
Engsvik försöker att ta sig upp på andra platsen och klarar väl inte det. Han kommer långt, långt, långt ut. Så fort som möjligt, då kan vi göra det. Kommer inte vara för ett riktigt
Men Jonas Feil får fordelag i besving i neste, og så går det til grunn! Oi, oi, oi! Og så går det ut, og da det skikkelig bra jobb, Gunnar! Ja, det var lite mer varm enn vad jag gjorde i alla fall, som Fjelking gjør, og hamner på alla fyr. Gunnar, han har også tredje, nå ser han fort! Det gjør han. Realitet av Rita Solvang, vi ble, og så blir det snurring på Rita Solvang. Da det kroken opp i tett, så Engelsrud forbi. Ikke noe problem å komme rundt Solvang, hele feltet passerer. Johan Ivar Engelstad, for nå skal jeg leke på en gang her. Alexander Fjelking och Kato Risberg sätter. Nu är det full bil där. Här är det med. Här har vi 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 det med. Ja, Fjelking går till toppen då. Det är Fjelking, vi säger grattis till segern kan vi göra direkt här. Men nu måste vi se, vem blir trea? Det är det som är spännande. Titta nu, för här nere ser det inte jag. Ja, då kommer Stensrud på sidan. Det är Fjelking som är internt föran Burås. Och Stensrud och Fjelking har haft givit sig här nu. Det är säkert, jag ljuger inte för det. Det är Lillås som är i tät i alla fall. Ja, det är det. Lillåsen kommer här. Den luken bara kommer tillbaka och sen har vi det. Det börjar på att lukta lite i sigen. Det är hans fjärde i sån fall. Han har 40 meter. Han har varit kvar då. Ja, tyvärr så hamnar de i sandfolla där och då är det kört. Och då har vi... Ja, har kört bra, Lillie. Den har kört bra. Den som inte är riktigt hundra. Det är Mörkhagen och Lillgren. Och Mörkhagen faller igen på fältet helt bak. Skorpar Mörkhagen igen. Sen Borgen som har i avtaktningsmål på Mörkhagen. Två hjul med Gren och prövar Engelsrud sig på insidan av Borgen där. Här må du gi deg da, Engelsrud. Ja, han kom ju där förra gången också. Men nu trycker han ut och försvarar sin placering. Ja, han vill försvara platsen. Borgen skal ha det også inn. Da er det utslandet ikke helt tatt oss. Det skal bli spennende å se når tiden kommer. Og det får vi bare noen sekunder efter målgånget opp. Lars springer hele dagen her nu. Der han i mål. Til grattis. Stensrud Kola. Å, titta! Ai, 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 ai! Nyhagen kjør bort sin tredje plass her. Kjempe-rulling på Nyhagen her i målsvingen her. Ja, visst! Han sitter oppe på høyre siden og kjører bil. Ja, ja, ja. Han ligger... Skickar det gott ner i grusen där. Får du tia på oss då? Ja, den här. 1.54.3. 1.54.3. Ny bästa tid.
Ja, det var bra, så hjelp. Men da har vi god tid for å ligge kameraet oss på halve nede i svingen her, så det vekker ikke meg nu, men jeg vil ta ut altså tyngdekraften fungerer enn noen høyere kraften. Ja, ja. Det vanskelig å si, det riktig mye. Oi, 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 hva stryker jeg på der? Jeg kan få en snurring ned i noen vær, og så spiller de skiktig. Og vi står sammen med Oldøkken. Ja, da. Det var tromt der. Det var mye flott kontakt på dem. Og strøm er videre.
Bergen altså går her nede. Det var veldig tidligt å snurre. Det er klart for B-final juniorer. Det er en bevegning. Der sitter Bolstad som går trøye i spor langt der ute oppe til, og så snurrer de egentlig. Det går gjennom feltet bakvekk ut og treffer. Ja, han sitter fast da. Han forsvinner litt samme da. Da er det Hansmarkek, og så er det Brune. Skulle vel at han skulle få seg en liten... Nå har vi ikke rundt, men nå er nesten ute i samfunnet, nesten oppe på bilen til Eksvik, sier dere måtte være her. Og nå er Brunes forbi, og så er det på Brunes, og så spiller de en tur til! Åh, nå kjører de opp med hverandre igjen! Det er ingen annen som velger å gå inn i hvert fall. Han ser ut som Bredestad har fått fart på bilen. Det blir en kjent. Han har mistet farten igjen. Han har noe problem med å få vekslerne å fungere, tror jeg. Du får forsøke å lysne litt når de passerer opp hos deg. Ja, men gjør det så gjerne, Jorgen Arke. Vi vil se hva du kan få med deg når du kommer. Snurrar fram. Ja, han kände trycket där. Det är väl ändå så att Bredesen har varit den vassare utav de här två under de här dagarna. Så det är väl inget att säga om det. Men jag tror Strand kände trycket här nu och han fick den här ledningen. Och det har varit för mycket, tror jag. Ja, så vart det kjempeluke da, så da er Bredesen, vi ikke ser noe bil i Bredesen, og så holder dette helt inn i det. Nei, jeg sier bare til publiken her, Bredesen har slått av på farten, titta. Ja, nå slakker han av igjen. Ja. Er det problemer, eller bare venter han? Han venter inn stram, så skal vi matche. Han er sportsmann, ja. Han vil gjøre det publiken på litt underholdning. Hvor er det? Det er det han må gjøre. Han har problemer, så derfor går han. Da går det alternativet også. Ja, kommer Strand der. Han kjører ikke på full fredsløp, han er helt garantert. Jeg tror han venter på oss. Jeg er nesten overtygget. Vi har hatt mer i det på svingen. Ja, kommer du med? Nå er Strand snart oppe eget på, men da har det jo vært inne i Bredesen, altså. Ja, nå burde han gase litt, han fikk se han i backspegen her nå. Det er ikke mye, det er ikke mye. Men du har hatt noe for Bredesen som bjuder på det her, for at han venter inn litt grann. Ja, da kan være leilig for Strand allige hvis vi får kjøre sporet til Bredesen. Ja, her kommer han ut. Bredesen kan denne vannet utenatt, så det... Ja, nei, det var litt sportslig, tykker jeg. Vi må se dem på samme sted, stelle på halva banen imellom. Vi må høre å terje seg, da. Vi kommer og taler litt med etterpå. Ja, det er hver vi tar her nå, da. Jeg ligger bare og kontrollerer. Det er samme luke. Jeg ligger bare og kontrollerer, Gunnar. Ja. Her er Klive på. Fin kløs i maskinåren. Ja, Terje har jo varit med lenge, men Thomas Strand kjørte et hel del også. Så. Man får vel klart si at Terje Bredesen er i hvert fall den mest rutinerede av de her to. När det gäller att hålla sig långt fram. Får vi stor skillnad då när han går alternativet. Jag har gått folk, ni kan börja röda uppe vid domartornet. Där kommer, ge en skickliga applåder. Det ska han ha. Terje Bredesen. Där är han inne. Det har varit lite så hårt fight, men han tar sig igen. Ja, vi ska se om Bredesen stoppar om de ska vara. Och nu ska vi se här nu när de får iväg. Thank you.
Det var verst. 3.5 går inn på første varv her. Det var uvanligt. Ja, då kommer de här. Kenneth Hansen, Hansen junior alltså. Här i ledningen då för... Og på Spar begynner NSU, og da faller du vel helt gjennom feltet, Spar med det på en sjetteplass. Ja, og det blir noe så, han går ned på sjetteplatsen der, en bra bit efter. Ja, det her kan bli litt interessant ändå, men jeg tror at det handler om to lengst frem, men Spar jo, skal vi ikke lete den? Fart her på tredjeplatsen. Ja, Spar jo, bra fart, og vi ses. Ja, Spoil kommer ikke så ut hjemme, altså er litt opp og klimer opp på kanten og kommer ut der vi bare ser Forten gjøre et lite hopp. Ja, men du, det var så det overgår, han var med å gå ryggen på Hansen, men så endrer han seg precis i siste stund. Og det tycker jeg var gjort rett, det var bedre å gå fritt spår her. Övergård fortsätter allt jämte vanliga spåren. Det är bara han kvar att ta alternativet och dava allihopa. Ja, då fick en synsynning 2 meter extra ut av den svingen där. Se bakom Hansen och blir lukka lite grann större. Genom depo-svingen, Hansen kliver på kursen. Spoyen prøver å komme nærmere Hansen bak der. Det kommer ikke helt inn på Spoyen her. Nei, Övergård allt jämte igjen, och det här är en precis. Så bare Spoil forsvant til gruskjølet, kommer han seg videre og får den tre av plassene? Nei, det gjør han ikke, han sitter fast på bakhjulet i gruset. Da er det dratt oss, så får han den tre av. Ingen av de to velger å gå inn i den der, så det er ikke stadet. Nei, det er ikke.
Den som går inn her oppe er Sagmo. Da setter Gåsa opp på fjerde. Ja, da Sagmo det ned til siste givetvis. Men det er långt inn fram alt igjen. Men vi får se her nå. Kan de holde unna for at de kommer fort tilbake? Steffen Mobak og Mats Nygård som har vært snabbast her under helgen. Då blir det stor lucka. Yes. Han går ut han också. Och då är det så att nu får vi avgörandet här. För det är bara ledaren kvar som ska ut i alla tidsspåret. Det är ganska enkelt. Vi har två varv kvar att gå. Och då är det så att vi kommer här nu in till sista runda. Bobert kommer tillbaka för Nygård, viker ner sig. Han sitter och drar i spaken. Han sitter på tid och växer vad det ser ut som. Aj, aj, aj. Han får inte in och växer. Här är Bobert, viket över för Mats Nygård. Krosskartåkare så åker ju Mats Nygård mycket krosskart också med stor framgång. Men det ser ut att faktiskt vara Steffen Mobak som kommer ta hem det här. Och kommer ihåg att folk... Se på Bosta! Ja, det är inte klart än. Se på Bosta! Här kommer han! Sista attacken! Vi har målflaggen! Bosta på flaggen! Men det är Steffen Mobak som vinner! Roa mig, säger jag! Sandbom 3 och Vallestad 4. Som lägger sig på andra platsen här på första gången inför backen. Och det är inte över ännu tror jag. Det kan bli riktig fight. Hoppas jag verkligen. Så vi får se skön damunderhållning bakom ratten. Fossum, Jensen som varit inne här bakom till vetten. Kommer här och ser Arvidsdag. Engelsrud. Ja, han står på tvären fel ålder. Håller på att köra ut bland björkarna. Och är borta från det här. Det är så. Hon kanske kan komma igång igen. Men hon kör bort sig helt och hållet där uppe. Hur så trött det vart där uppe där, Gunnar? För hur står lite gället där? Ja, men jag tror ändå att det är någon fara. För hon står ganska långt till höger. Det finns i alla fall en fattig bil emellan. Det gör det. Då är det för trångt, ja. Var det så det var? Ja, ja, säger de här. Där uppfattar de det. Trin uppsatt. Kommer in och det är inte något problem. Nej då, de kommer emellan, ser du. Det var... Jag vet inte hur vi har rödflaggat det. Vi har fått värre plats här, Gunnar. Ja, det gör det. Men det kommer nog bli trångt, så det räcker till ändå. Det är problemet. Nej, vad går det? Då är vi redo. Där är de iväg. Thank you.
Han prøver det utstartet, han kommer seg rundt på innsida mye nå. Men Boma litt mindre enn tida til, da får han konkurrent og Fossum, og den treplassen følger med. Den tar han til stand tilbake, opp på alternativet da, hvem velger å gå inn først? Ingen går på neste runde, Gunnar! Nei, det var jo ovanlig da, jeg trodde nesten noen av de siste skulle gå inn. Men da skal vi se, da har vi altså førre lederen nere, liksom lengre nere feltet. Og det er det her som gjør at jeg gillar jo ikke rød flagg når det er så her. Men er det så at man har fått besked om at det er stopp, da er det jo så. Og då ska man ta snabba beslut när det gäller att göra det. Ja, så är det. Det blåste skikkelig! Oi, det var noe store hål det der. Jeg tror det var noe store hål, for å si det rett ut. Ja. Hus i hål, det er så hørt. Din byrå er på litt rann på oppsa nå, prøver å finne en uke. Lykkes ikke med det med en gang. Så har synstrøm litt lenger bak. Har du vært vinner, Gunnar? Fikk du med det det? Nei, jeg tittet jo der oppe på kanten, så jeg skulle være heller noe annet det. Men det er vel sånn at du kommer litt etter på kanten som uke. Ikke tenke på noe jeg annet ikke. Den drar med seg på hjula sin, og det går utover inn i Myrvang, for vi mister sporet sitt. Kommer det bak mot alternativet nå, spesielt. Ja, går inn i Myrvang, sånn. Og går alternativet fra ledelsen, kommer han komme ut topp 3. Ja, da. Gå foran Sønstrø, det gjør det. Ja, du, det kan ha vært kanskje et vinnerdrag. Hva vet jeg? Nå kommer dere svinger, det er langt ut i samfellet. Det samme er også Vennestad. Du har fått olje på hjula, Gunnar. Ja, bilen slipper du, og Trine er i ferd å kjøre sin på. Ja, nu då är det så att Trine börjar få se ut som kanske lite vinnare, men vi ska ju två hela varv till med på det här fint. Jag tror det är någon som har hemma ännu ute. Nej, bägge de får först. Vi har inte hoppat in och så ligger också Sönster och lurer på den treplassen. Men det är så glatt att besegra, Gunnar. Ja. Trine Myrå går inte in och heller inte Narvestad. Då bara kör och Trine också kommer närmare och närmare hela tiden. Ja, det är ju lättare för henne att hitta med bronspunkterna på dem. Och hon hinner ju se också att göra någon lite misstag kan vika undan. Men det börjar på bli lite. Och det stoppar ju problemet. Det kommer Narvestad förbi. Då är Narvestad förbi. Så kommer Uppsala förbi. Så kommer också Sönströ. Det är så det stoppar helt i maskin. Det är färdigkört där också. Det är hårt åka fem och åka. Allt vad det innebär. Nu är det så att har vi pallen kvar på banan. Och hur ska de formera upp sig? Jag tror den i mitten kommer att toppa. Ja, det er først å kjøre nå. Narvestad fort opp til Hanne Sønstrøm, og så går inn, og Gunnar, så nå skal du forsvare på det. Og Sønstrøm kommer stygg fort, hun også. Ja, du ser, Sønstrøm, hun tar over andre plassen. Og nå er det vel så at nå har vi hengt ut målflaggen, og vi har gul flagg inn i siste sveng, så det kan ikke bli noe annet uten det. Trine Oppsal, Aremark som vinner! Hun var lettet på trykket samtidig som Eide nere. Vilken fantastisk lopp. Ge dem en applåd här. Och det är så att Line Myrvold är här. Avfinalen seniorer 2014. Här kommer den. Där är Jörn Grinde på. Och då är det tjuvstart. Olsson Moback, Jens Gustav. Då är det dags för start. Och de kommer. Där är de i läge. Ja, det är Gustav då, tillbaka tredje från linjen som var uppe och smakade på en stund. Men det är Hossestad på grinden allerede här nere nå, första tur. Gir inte Jörn fri helt annat så kommer det vara kul. Ja, det gör de och här kommer de. Och det är Sossen som försöker på in i kanten. Men Jörn har så bra fortsatt vid sitt vän. Platsen och har gjort alternativ spåret och Anders Lie kommer ut på fjärde. Nu är han kastad på grinden nere i deposin. Hänger på som en klägg och här kommer han. Och han är ju framme, men det är så mycket löst där ute. Det finns inte bara. Alltså det är så mycket material. Så är grinden ut där nu. Det finns ingen fäste.
om det. Ja, overskuset seg litt stråskatt. Da må vi se en skit på Bjørn. Bjørn skiter litt. Det er mye fart der da. Det er noe som er problemet. Lin forsvinner ut i sandfella. Det er Olsson forbi Lin. Olsson opp på fjerde. Olsson litt Skal vi begynne med Olsson, der vi får lete fra kjempen på gutten inni mellom deg.